Sådär ja. Nu är det, ja imorgon är det midsommarafton. I fredags så ställde jag då i utsikt att jag skulle nu på torsdagskvällen här nu lägga ut en liten kortis om budgetdebatten i landstinget. Men det visade sig att, ja, jag har ju börjat läsa in nu här och det visade att jag ville aldrig sluta prata. Det blev mycket mer att säga än vad jag hade tänkt mig. Så mycket kan vi inte belasta oss med nu under midsommar, utan jag gör helt enkelt så att jag nöjer mig med att önska en kort midsommar här nu och sen får jag, ja, under semestern här nu under juli månad under semestern så får jag väl ta och lägga ut nu den här debatten från landstingsfullmäktige. Det är faktiskt, det är ganska mycket att säga och den säger också, den där debatten visar sig att det säger ganska mycket om vi socialkonservativas politik. Så det finns anledning faktiskt att ta det lite grann grundligt. Så det kommer jag då göra i förmodligen då fyra klipp som kommer här nu under kommande fyra fredagar. Men det ska vi inte tänka på nu. Nu laddar vi upp inför en skön midsommarhelg som då börjar i morgon. Jag önskar er allihopa en mysig midsommar.